I ledet av gråa män står hon med knutna knogar i djupa jackfickor. Hon lärde sig tidigt att livslinjen, den leder inåt. Leta där först, sa alltid mamma. Hon har färgglada fingertoppar från förevigade nätter med viskande kannor. Och visst kan det vara så att vissa kallar det klotter. Men hon ser en pulsen respirator, blev som ung festvigator. Sket i punk, mäsk och flat och skrev istället punkt, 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 streck, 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 punkt, punkt, punkt. Punkt, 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 streck, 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 punkt, punkt, punkt. Ett SOS för att påminna oss om att så ofta skriker solen om sanningen. Det finns för många språk där ute där en punkt betyder slutet för en mening. Men hennes pappa stack tidigt så hon lärde sig aldrig ordet stopp. Letade länge och hittade sin egen mening i slutet av livslinjen där den nu lever för evigt, pulserar i ledet av alla förlegade ledare med vetskapen om att den här delen av staden, den var helt klart en mer glad vän när hans hud tilläts att täckas av färg. En sol i vänster handflata, en måne i den högra, explosioner av liv, big bang när han skrattade och klappade till takterna som föddes ur hjärtat, föddes ur tusen försök och ännu en nitlott, föddes ur beatbox, hiphop, ditt hopp och mitt hopp om att han ska slippa dö som en man i en mall där ett fall väger tyngre än faktumet att en gång stod vi ju rakryggade i märgen och vi var klart snyggare i färgen när vi bar bryggan till bergen för att ha någonstans alls att förankra våra högt flygande planer för den här delen av staden, för grått är ju inte en färg. Grått är bara en trögflytande blandning av den rika vita mannen och hans kolsvarta synsätt. För det var ju varken svetsmask, blåställ, knappast dyrt svett som gjorde frihet under ansvar till en kostsam seger. Nu när ledet långsamt rör sig, bildar en ring runt henne, bryter hennes fingrar, blåser bort hennes sista andetag och borstar bort dammet. Bara vänstra handen kvar, färgglada fingertoppar, knutna knogar. En sol i handflatan och som ett frö växer efter regnet, slår en punkt av blod ut i bokstäver, ordbildar, satser och bygger en helt ny mening när hennes knackningar väcker staden. En svag sista puls. Dum, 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 tss, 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 dum, dum, dum. Dum, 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 tss, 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 dum, dum, dum.